Det är som att man måste ta styr. Lyft mig och leda lite. Är du med? Aua, är du beredd? Ja. Är du med? Ja. Ha! Vilket program, Aua? Välkomna. Dessutom ska vi presentera gästen snowboardproffset Chris Sörman. Välkommen. Tack så mycket. Tävling i helgen. Det var det. I Stockholm. Och vi ska ta och titta från när du tränade lite grann. Och här, det ser ut att göra så ont. Ja, det var ju dagen innan det vi tränade lite. Och man ville bara få in farten. Och det misslyckades jag med det. Och här är det lite bättre sprutt. Ja, det var ju bara som man ville få in farten lite mer. Det var väl inget för spektakulärt. Men bara som man kände på hoppet lite. Ja. Så det är skönt och bra. Du gick inte till final. Snowboard är ju en sport där man kan mäta både på många olika sätt, men blir man ändå lite... Det är tråkigt att aldrig gå vidare, liksom. Ja. Det är klart det är. Men det händer liksom, du kan inte vinna jämt och det är bara att sikta på nästa tävling istället. Hur är analysen efteråt? Vad borde du ha gjort annorlunda? Borde gjort någonting annorlunda. Det kändes bra på träningen och allting, det kändes verkligen hur bra som helst. Och jag har inte åkt så mycket, men jag kände att jag hade känsla ändå, fast... Jag gick bara inte den här gången liksom. Och det är tråkigt när det är på hemmaplan också. En som det gick hela vägen för är finnen Janne Korpi som satte vad han skulle. Kan inte du berätta vad det han gör för någonting? Jag tror han gör en backsa 900 här nu, så ser jag. Ja, det är en backsa 900, fast han ramlar ju lite på den där. Ja. Men det är ju head to head den här tävlingen, vilket betyder att du slår ut. Du kör två mot två och slår ut varandra hela tiden. Ja. Så det här är väl hans andra hopp om man säger så. Han vann väl på sitt första antagligen. Vad heter det? Back to back? Head to head heter det. Nej, vad heter grejen han gjorde? Backside 900. Backside. Vem är det som hittar på de här namnen? Snurrvis 900 är liksom grader. 900 är 2,5 varv. Ja. Man snurrar 2,5 varv. Ja. Och sen är det olika grabbar på trick och grejer. Liksom. Och det är ganska logiskt. Nosen är här framme. Mm. Då tar du nose grab. Ja. Tailen, bakdelen, tar du tail grab. Ja. Och sen är det ett annorlunda. Indie grab, mute grab. Det är så att man lär sig liksom. Det kommer. Det kommer. Ja. Aua, titta frågor. Du som håller kontakt med någon som njuter av vårt program. Ja, vi har fått ett mejl här från Jakob och han undrar hur mycket tjänar du per tävling? Det beror helt och hållet på om det går bra eller inte. Som nu tjänar jag inte så mycket pengar på den här tävlingen. Men stora tävlingar, bra prispengar och går det bra så klart tjänar lite pengar. Vad är den högsta checken som finns att hämta i världen på en tävling? Jag vet faktiskt inte, men... Jag har faktiskt ingen aning, men de vanliga tävlingarna som är ganska hög standard på brukar vara 10 000 euro i alla fall till ettan. Bra. Om man är rädd när man hoppar, skulle det kanske kunna vara höjden eller farten. Alltså, vi smög bakom kulisserna på tävlingen som var på stadion i helgen. Och det visade att det som var det läskigaste var hissen upp. Ja, det är väl av höjden på tornet kanske. Men det känns ganska lugnt faktiskt. We're looking at takeoff, so of course difficulty of tricks and the execution. So it should look nice, you should have air and it should look good. Den här killen med grön och rutig jacka. Han gör, jag tycker han är bäst av alla dem, för han gör typ massa volter och sådär. Det här är Sami Sarenpää, en av många proffs i snowboard. Det finns andra som har snowboard som yrke utan att åka. Den här backen är 30 meter hög. Det krävs proffs till att bygga en sån också, som David. Jag har väl byggt hopp där de flyger en 30-40 meter. Men jag tycker inte längden spelar så stor roll. Det är roligt att de flyger högt och landar säkert. Mm. Nackdelen med en backe på 30 meter neråt är förstås att det också är 30 meter uppåt. Jonas Karlsson, han blir ordentligt trött i benen den här kvällen trots en ganska läskig utomhushiss till toppen. Yeah. No, again. Det kanske ni förstår att jag är rädd. Nu. Yeah.
Ja. Man tar i för kung och fosterland för att komma så högt och långt som möjligt. Men landa är ju A och O. Det är ju då, ja, det är då det avgörs. Det är kul när det är så här. Det blir, man är ändå så goda vänner. Jonas is such a good rider. Such a good rider you got here. See you down there. Kan man säga vilken av de olika tävlingsgrenarna som är det man helst vill vara bäst i? Alltså halfpipe, slopestyle eller det som vi såg här. Är du en sån, tävlar du mycket så är det ju pipe som är grejen. Mm. För det är ju OS-gren och allting. Men däremot om du filmar och kör andra tävlingar så är det, du går ju hoppa och slopestyle en annan grej. Mm. När det är massa hinder hela vägen ner liksom. Här ser vi ju halfpipe. Är det liksom det som är mest idrott om du förstår vad jag menar? Det är väl det som är största grenen att tävla i. Mm. Såklart skulle jag säga. Har man lite mera respekt om man är bra i det? Eller om man kan vara en freestyleåkare som gör en massa spektakulära grejer. Kan kasa på hjälmen över räcken och sånt där. I vanliga fall, de som är duktiga på pipe, de är ju duktiga på allting liksom. Mm. För pipe är, kan du åka pipe så kan du hoppa. För det är lättare att hoppa än att åka pipe. Så är det tycker jag. Mm. Vacker sport, fäktning, dock väldigt uppstyrt. Det är regler, domare och teknik och så vidare. Snowboard om 10 år. Är ni där då? Mycket möjligt. De har ju redan börjat komma in med lite specialgrejer. Hörde redan i helgen nu att det har börjat komma en dosa. Ja. Till speciellt pipeåkare. Så de kan mäta hur högt de flyger och hur många varv de snurrar. Så inte ens domarna slipper titta på det. Ah. Så är allt bevisat. Liksom, att så högt hoppar han hoppar högst. Han ska ha högst höjdpoäng liksom. Snowboarden är ju en väldigt starkt image-driven sport med en coolness som måste levas upp till. Hur känns det? Vad kommer folk att börja tycka? Nej, jag tror det kommer hålla sig kvar som det. Det kommer att bli mer och mer tävling nu när OS-gren och allt nu. Det har ju varit det ett tag, men du kan ändå välja att filma om du vill göra det. Mm. Bör inrikta dig mer mot de som har med snowboard att göra så att säga. Det har inte en Svensson koll på, men om du tävlar då går du mer mot en Svensson liksom och så de har koll på det. Så att det kommer mer att det utvecklas i två riktningar. Dels det mer spektakulära och både och liksom tävling och så kan du gå den andra vägen och fota och filma eller så kan du göra lite både och liksom. Men du kan välja lite olika vägar vilket är kul med sporten tycker jag. Ja. Finns det något som du skulle vilja vara bäst på om du fick välja? Nej, så länge jag vet faktiskt inte. Ja. Det är alltid kul. Man vill ju vara bäst. Liksom. Det är klart man vill det. På allting? Ja. Ja. Vi ska kolla lite på en av dina filmer. Och det är ju högst njutbar tittning. Mm. Varsågoda. Har du åkt skateboard någon gång? Jag åker mycket skateboard fortfarande också. Okej. Vi ska gå från snowboard till skateboard. Nu, ett nytt avsnitt av Lilla Skatesåpa.